Okej. Se. Ett två testing testing. Vi ska se om allting funkar va? Oj. Jo, det verkar funka. Med lite Det verkar funka. Med lite Okej, det funkar då. Som ni ser titeln. Ska bara ändra min sån här lite också. Men som ni kanske ser titeln så. Ja. Okej. Så, där är du rätt. Öjsen, ja. Inte ens så mycket. Men jag hoppas. Ja. Då kör vi igång. Antar jag. Antar jag. Det är nice, det är nice. Så vi kommer börja lite här. Jag vet inte varför jag så. Det är väldigt fint väder. jag vet, det där kan vara lite fuskigt, men. Vi kommer köpa lite grejer, tror jag. Om det är någon inne och kollar. Om det är någon inne och kollar. Det är inte någon inne och kollar just nu. Men ja. Om det inte uppdateras för mig. Så. Som jag sa. Om det är någon inne som kollar. Skriv jättegärna. Om jag ska köra. Och hämta grejerna. Eller om jag ska. Ja. Fuska. Jag vet inte. Köpa allt. Lite nos. Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Mikko, sorry. Minun pitäisi tuo pupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa.
Idiot. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Siis mitä? Elena. Yes.